Nu ska ni få se mitt smuliga bänk här. Hur jag gör när jag gör mitt kosttillskott. Vi behöver näring. Allihopa behöver vi näring. Vi behöver vitaminer och mineraler. Och det är inte alltid helt lätt att få i sig det. Här har jag klippt ner torkade brännässlor. Och det här gör jag varje dag. För gör jag ett färdigt pulver, vilket man också kan göra, då försvinner ämnena snabbare. De håller sig bättre i en torkad hel ört. Så här har jag nu klippt ner brännässla tillräckligt mycket så att det ska bli en matsked var till mig och maken. Och nu lägger jag det i en, nu gör inte jag reklam för någon märke här, men för det, jag vet inte vilka som är bäst. Men jag har den här, för den här fick vi i födelsedagspresent en gång i tiden, och det är en kaffekvarn. Och jag använder den då till att mixa mina örter. Man kan ju då såklart använda denna fantastiska också. Men är man lite lat som jag är idag, då gör man så här. Så, färdigt pulver. Och ryker lite om pulvret gör det också. Men det får man stå ut med. Så, det var brännässla. Det är alltså underbart härliga vitaminer och mineraler i brännässlan. Nu blir det nypon. Och då tar jag en näve ur min snart tomma skål. Så. Med kärnor och hela rubbet. Så ska ni få se snart hur det blir med det. Och kärnorna är kvar. Och då gör jag så här. Jag lägger en sån. Och sen så. Och sen så. Så ser ni att det blir finaste nyponpulver. Kärnorna sen. Som blir kvar här i silen. De sparar jag till njurgruste. Så om det är någon som behöver, som har problem med njurstenar, njurgrus, då är en dekokt på dessa nyponkärnor superbra. Men vad är det nu då för vitaminer och mineraler i dessa två kosttillskott som jag har lagt i filmjölken ihop med muslin eller i smoothien, eller hur man nu väljer att ta dem? Jo, i brännässlan är det kalium, histamin, kisel, lecitin, klorofyll, och klorofyll, det ökar syre- och näringstransporten till cellerna, vilket ju då såklart är jättebra. Och sen är det också magnesium, kalcium, järn och fosfor och svavel och karotin. Och sen till sist så är det även C-vitamin. Och detta är bara några utav allt det fantastiska som finns i brännässlan. Och så har vi nyponen. Och de är ju kända för att det är så mycket C-vitamin i dem. Vilket det också är. Och de är superbra C-vitaminkälla. Och det som är så bra med nypon, det är också att de innehåller flavonoider. Och flavonoiderna, de är så fiffiga så de hjälper kroppen att ta upp C-vitaminet. Så nypon, det är en jättebra C-vitaminkälla. Och den hjälper också bra vid artros.